Mitt namn är Felix McHardcore. Och jag jobbar för Hardcore AB Industries. Nej, ställa där. Låt mig gissa. Det här är du. En spelnörd som bara sitter och spelar hela dagarna. Som inte ens kan få en flickvän på bilddagboken. Det här skulle kunna vara du om du köper Hardcore Drink. Vi har nöjda kunder i över 9 miljoner länder. Är du en av dem? Lyckligt lottade som kommer till att få en Hardcore Drink i din brevlåda. Beställ idag! Du kan nu få den på endast 69 999. Beställ inom en nanoskund och du får den här redan skrapade trisslotten utan vinst. Det här är ingen gummitöppla. Men ringer du nu kostar det 10 kronor mer. Kallar du 10 kronor mer? Den här kostymen är inte alls för liten eller så. Hardcore Industries produkter har alla gjorts med naturliga ingredienser såsom plast, plastpåsar och plastlådor. Hardcore dryck verkar under natten när du sover, då dina celler behöver uppdateras. För det har vi forskat i. Hardcore AB Industries kan inte ansvara för följande biverkningar. AIDS, beroende, sömnbesvär, testiklar som 5 kronor, mynt i halsen, en svag doft av apelsin, näsborrar stora som clementiner, kraftig skäggväxt, ankfötter, Knut Knutsson syndrom. Tror du att det är den enda som ser den här reklamen? Vi har 9 miljoner tittare just nu. Titta vad nöjd den här kunden är. Bara titta på honom. Han är så nöjd. Vi har flera miljoner anställda i flera länder. Och de arbetar inte i en källare i Korea eller så. Varför inte beställa idag? Endast 69 999. Låt inte luras av andra företag. Vår produkt är ju inte en vitvinägersflaska med en papperslapp påklistrad eller så.